Jens, en velovstået første semifinal mod Frederikshavn. Dit indtryk af kampen? Jag är nöjd med en vinst. Vi spelar bitvis riktigt bra. Har några moment i kampen där vi kommer ner lite i intensitet och aggressivitet. Men som helhet så är jag nöjd med både spel och resultat givetvis. For første periode start, så var der måske nogen, der havde tænkt, at I lige skulle se hinanden i den. Men det virkede ikke sådan. Det var fuld fart fremad, mere eller mindre for begge sider i. Ja, i første periode, jeg tykker, det synes, at vi ikke har spillet på 12 dage, eller hvad det er. Men vi gør korrekta saker. Tempot är inte riktigt där, men vi gör korrekta många saker rätt. Så det är en okej period. Det virkade också som om, i alla fall i första perioden, där var många fel. Där var lite turnovers, där var lite pucke, där hoppade lite. Där var många människor i hallen idag. Var det isen, eller var det något det med 12 dagars paus? Nej, jag tror inte det har att göra med det. Just det har något att göra med 12 dagars paus. Jag tror det är mer tempot, att man ska komma in i tempot. Det är det som saknas efter 12 dagar, och det tycker jag vi kom in i efter första, så var det mycket bättre tempo och vi fortsatte göra många bra saker i första perioden. Jag tycker vi har rätt många turnovers i andra perioden också, och det kan vara att isen är dålig, för vi samtidigt så checkade vi fast dem många gånger, så att de hade också många turnovers i egen zon, tycker jag. Så kanske att vi hade övertag på det. Men givetvis så ska vi försöka dra ner på turnovers, oavsett om det är på is, om det är isens fel, eller om det är klubban, eller om det är en själv. Så ska vi inte ha allt för många turnovers mot dem, för de är snabba på att vända spelet, så att, det ska vi vara noggranna med. Och tydligtvis ett fokuspunkt, som det alltid är i hockeyn, special teams. Special teams virkede jo rigtig godt defensivt i dag, men offensivt, der bliver ikke nogen skåret nogen powerplay-mål i dag. Nej, det var vel ømsom vin, ømsom vatten, tycker jag. Det var några powerplay, eller något powerplay i alla fall, där vi hade riktigt goda scoringchanser, där vi lätt kunde gjort något mål. Och sen var det några där vi faller ner i både skridskotempo och pucktempo. Så det var inte helt optimalt med powerplay, men PK så var det ju framförallt här i slutet var det heroiska insatser i boxen, och över hela matchen tycker jag vi spelar bra i boxplay, så det är väldigt nöjd med. Før serien her, så de to målmænd er sådan mere eller mindre blevet udråbt på diverse medier som nogle af dem, der kan afgøre kampen. Var det målmændenes kamp i dag? Ja, det tycker jag. Jag tycker Thomas gör en riktigt god kamp. Han gör många riktigt fina räddningar, så att det känns väldigt tryggt att ha honom i mål. Och det var ju bland annat det där i slutet av matchen, så både bra boxplay och givetvis många bra räddningar av Thomas. Så jag är väldigt nöjd med honom. I för 1-0 efter andra period, och det manglar 20 minuter, så rätt sagt. Hvad ser du så godt om der i pausen der? Nej, at vi skal då efter andra perioden, så skulle vi då tyckte jag att det hade varit för mycket turnovers, så och pukta på linjerna och sådär, så att det var framförallt det vi skulle rätta till. Men sen så har vi alltid att vi ska vara aggressiva över hela banan, så att vi ska inte ändra på det för att vi leder med 2-0. En kamp i Frederikshavn om ett par dagar. Der er selvfølgelig nogle turnovers og noget, I skal have rettet op på. Så er det her med, at man har den her, hvad skal man sige, trumf i kortet, og man bestemmer, hvem man vil spille mod, og hvem man vil parre kæderne med. Hvor meget betyder det her med, at man egentlig har den trumf i baghånden og har hjemmebane? Jo, det är klart att har man någon matchup som man gillar, så är det ju jätteviktigt. Men vi får väl se hur viktigt det blir på fredag, om de har någon plan. Tack så mycket. Tack för det.